Hej och välkomna tillbaka. Jag är Lammet och jag är här med Alex igen. Eller Lama Lover. Och, eller Voni77. Ja, Voni77, hans YouTube-kanal. Okej, vi tänkte att vi skulle spela L4D2. Så jag ska vara Nick. Och vi kör första banan. Ja, som ni ser så har jag massa skins. Jag brydde mig inte om hur skinsen såg ut. Den här pistolen lilla. Okej, så det första man ska göra när man spelar L4D2 det är att döda Rochelle. För hon är en Hon är och vi får döda henne till coach, precis så inte kan bli revivad längre. För coach kommer reviva henne hela tiden. Så jag snabbspolar här också. Okej, så det är första steget. Det kanske tar lite tid, men det är helt klart värt det. Ja. Okej. Jag har 2 pistoler, så går vi. Okej. Och andra steget är att gå långsamt ner. Och så ska man öppna dörren och springa igenom hela skiten. Helst inte skjuta. Nej, inte skjuta. Nu behöver jag det eftersom att det var en reflex. Men man ska springa igenom hela skiten. Coach skyddar dig. Sen så... Coach är helt fel. Det är en litet varningsslag. Ja... Men coach får inte... Okej, det andra man ska göra är att springa igenom elden här. Utan man ska inte gå in genom dörren där. Oj, det var tydligen en gräns där. Ja. Jag glömde. Han bara sprang mot. Helt sjuk i huvudet. Vi kör på hard och då blir det lite svårare. Det blir lite svårare så att man inte kan springa genom elden. Nu går Rochelle! Coach är helt sjuk i huvudet. Okej, nu får Rochelle leva för det här är inte den riktiga Rochelle utan det här är... någon fake som jag wannabe. Det är inte bra. Ja, precis. Eller den här personen kanske inte får leva. Kolla, vi ser Rochelle är en zombie. Och nu flyr vi från coach. Ja, för coach är bara hjälper den här konstiga Rochelle. Okej, andra steget är att slå på dem. Det är många steg som varit i andra steget. Vänta, oj. Ja, vad det nu är för steg. Man ska slå på dem. Slå på zombiesarna men inte döda dem. Oj, jag dödade dem. Okej, ett vikt. Så tar man en sån här bomullgalla och kastar på Rochelle. Och lammet hit. Lammet. Ja. Akta! Okej, så alla går på Rochelle. Nej. Hur gjorde de det där? Jag går med Jackie och Jackie kommer gå på Rochelle nu, tror jag. Nej, inte på mig. Och så skiter vi i rädda coach. Jag tar cracksprut där. Okej, och sen så kan man... springa härifrån. Ja, så springer vi härifrån. Det är så vi gör det. Här. Okej. Jag är redan i förväg här. Och så bankar vi på zombiesarna. Vad heter en katana? Okej, katanan är till för att Slicea Rochelle. Okej, så springer man genom elden.
Det är så vi gör det. Jag tror att det är vackert förut, var helt ärlig. Hon bryr sig. Ja, ja, vi har varit där lite här. Men det är bra. Sen så tar man pils. Och sen tar man de pilsen som ligger där. Pils. Sen är det viktigt att man måste hoppa här. Och ramla. För det är det man ska. Och så ska man döda coach medan han hjälper mig. Sen så är det också viktigt att hoppa på kanten här lite parkour pro här. Och sen så ska man ta fram sitt pilspaket och banka folk. Jag fick lite crackspruta här. Jag tar lite crackspruta. Adrenalin. Och sen så ska man sätta sig och skita. Ja, man blir lite skiten när man varit på två. När man varit och dödat lite zombies och Rochelle. Inte. Ja. Så ska man hitta det här blodiga strykjärnet här. Så ska man slå på det. Tills Så kanske det står heal Rochelle with first aid. Och då ska man slå Rochelle. Sen så ska man ta ner tvn. Och slå den mot Rochelle. Oj. Vi lyckades aldrig. Okej, vi tar med och stanna. TVn, hjälp till att slå på henne. Okej, sen så... Jag har glömt nästa steg, vad gör man? Det är en hiss här. Okej. Och det är personen i en hiss som väntar. Och han ska man banka på. Han vet vad man ska. Nej, Och coach, han är hemsk. han förstör ju för oss. Det är säkert någon person som har döpt till coach. Och bara vill förstöra för oss. Trycker på knappar för alla vill trycka på Slå på knappar. han innan han... Alla tycker ju om att trycka på knappar i hissar. Så jag bara klickar på alla. Ja, som om. Klart att vi inte kommer att hila han. Lammet. Jag tror att jag ska hila dig. Ta min katana. Okej, skjut coach. Okej, sen så gör man så här på han så att han dansar. Du kramar honom, ser ut som. Okej, sen så tar vi den här. Och så skjuter vi coach. Ah shit. Alltså, backa av. Jag tycker de var känd. Och så sen kastar man en bomullgalla på sig själv. Och så de attackerar varandra. Ja, man kastar på sig själv. Sen så springer man och skjuter. Och plockar upp en first aid kit. Jag springer in i elden lite och jag har glömt vart man ska. Jag ska igenom här. med first aid kit. Because that's how I roll. Så springer man igenom elden här. Hej. Och där är Smoker. Han ska man gå fram och krama. I Sverige så hälsar man så här. Genom att skjuta dem. Och sen bränna dem. Ja. Det är därför jag vet inte. Det är så. Det är så man lär sig att vara tuff. Det är så vi blir vikingar. Okej, vilket steg är vi på? Vi är nog på steg 142 någonting. Ja, för vi är så bra på detta. Vi vet den bästa taktiken. Och där, sen kramar man huntern. Oj. Hej Palla! Sen så slår man ihjäl de här. Och sen så ska man slå henne mot den här dörren. Åh, det är en kille som kramar mig! Hjälp mig! Och där är en
tomten. Jag tycker inte om han är pedofil. Okej, och sen ska vi ringa ett samtal här. Okej, sen går vi in. Sen går vi in och lämnar han ute. Och så tar vi lite medkits och sånt och healar oss själva innan du kommer in. Så måste jag heala mig själv. Hjälp mig. Okej, stäng inte dörren vad den gör. Nu ska jag heala dig. Nej, det ska jag inte. Heala dig själv. Och så väntar vi här. Heala dig själv. Och sen så skjuter vi på charger som kommer. Stäng dörren! Det här var planerat. Se, och om ni följer de här enkla stegen så klarar ni Dead Center. Och nej, jag fick lägst poäng. Tusan. Most kills with a melee weapon. Vi dödade ju Rochelle. Vadå? Det var bara du som fick poäng. Nej. Men jag hälsade på mest personer, tror jag. Ja, just det. Ja, men om ni följer de enkla stegen så klarar ni Dead Center skitsnabbt. Så det var allt för oss. Hej då.